För det var så här, vad fan hände med våran vänskap? Jag bara, jag har aldrig blivit så jävla besviken och huggen i ryggen i hela mitt liv. Hej på er, välkommen tillbaks till en ny nyhetsvideo. Och i dagens video kommer det vara en hel del action, det kommer vara en hel del drama, baby. Men innan vi rullar in i den här videon tänkte jag bara be er som är nya till den här kanalen att prenumerera på kanalen. För att det kommer komma mycket feta nyheter på den här kanalen. Jag kommer försöka hålla den uppdaterad så mycket jag kan. Glöm inte av att trycka in den lilla notifikationsgrejen också så att du inte missar en video. Tumma gärna upp videon ifall ni gillar det jag gör. Så nu rullar vi rakt in i videon. Pontus och Lisen, de före detta Biggest Loser-deltagarna, har som jag sagt tidigare väldigt vilda livestreams. Och gårdagens livestreams är absolut inget undantag. Någon följare frågade Pontus och Lisen igår på deras livestream varför de inte gör videos tillsammans med Let's Feast längre. Och för er som inte vet det så var faktiskt Pontus och Lisen väldigt goda vänner med Let's Feast förut. Men båda kanalerna valde att gå skilda vägar för ungefär så ett halvår sedan. Det kan vara mer, det kan vara mindre. Jag har lite svårt med tidsbegreppet där. Men poängen är att de hänger inte med varandra längre. Pontus har aldrig pratat om det här förut men kände att han orkar inte skydda Let's Feast längre. För han tycker att det är mycket skitsnack bakom kulisserna. Och han ville ge en förklaring till sina följare varför de har gått skilda vägar helt enkelt. Så att vi ska ta och lyssna lite grann på hur det lät i gårdagens stream. Roll that clip! När Anis Don Demina slog igenom sig in i helvete på YouTube och jag såg vilken jävla kraft han fick när han växte på Roasta. Jag minns det, och sen minns jag att du kollade på honom. Jag kollade på Anis. När han inte hade nästan... hade typ 300... Jag subbade på Anis när han hade 300 subs. Ja. Då subbade jag och på jag honom. Jag hörde och jag tyckte fan, alltså vissa saker var bra, vissa... Jag tyckte han var klockren. Ja. Jag älskade hans fucking video. Ja, men det var så, men jag också, hörde då, honom jämt i bakgrunden. Då var han nobody, vilket gjorde... Vi behöver inte gå in på det här, hur det blev med efter det här. Men i alla fall, så jag kom med förslaget om att jag borde roasta någon. Och då här var ju då Natashan och alla de här roasta Jockeboy för hans musik. Och jag tänkte så, jag vill inte hoppa på samma tåg, jag vill göra någonting annat. Jag vill roasta någon annan. Och som jag har sagt en miljon gånger, jag vill roasta den som är störst på roast. För det är lite så här, if you wanna be the best, you have to beat the best. Så jag tänkte så här, jag ska roasta Anis Don Demina. Vi var hemma hos Let's Feast, jag sa så, jag funderar på att roasta någon. De bara, ska du roasta Jocke? Roasta Jocke, det vore skitkul. Eller typ en mittkuss eller något. Roasta någon av dem där. Jag bara, nej. Alla redan gjort det. Jag ska roasta den största roasteren. Jag ska roasta Anis Don Demina i en video. De bara, åh fy fan vad bra. Det skulle vara så jävla kul. Ni kommer växa så in i helvete om du roastar Anis. Jag bara, jag ska göra det. Jag har värsta idéerna redan typ. Så, åh fy fan vad kul, gör det. Det kommer bli så jävla bra. Och sen så kom Doris med förslaget. Hon bara, vet du vad du borde kalla honom i din video? Kalla honom för Anis Don Vagina. Det vore så jävla kul om du kallar honom för Vagina istället för Don Demina. Så jag drog upp det här Anus Don Vagina, sa jag i min första roast. Och det var egentligen hennes idé. Och de var så där, vi backar dig. Även om det blir att han roastar dig tillbaka och det blir krig och du vet, om det blir drama. Vi kommer alltid stötta dig. Vi kommer alltid hålla din rygg. Hela tiden. Sagt gjorde jag roast Anis Don Demina. Och fick ju hans armé. Fick väldigt mycket hat. Och Let's Feast, jag hade mycket telefonkontakt. Och vi var i Stockholm. Jag var i studion och spelade in. Skulle jag börja spela in för den ny låt som vi skulle göra med musikvideon fortfarande. Det här projektet var fortfarande igång. Ja, och då pratade man om telefon. De bara, han är en jävla tutte. Han är för fan. Han är lite pussifjant grej, du vet. De står så mycket skit om Anis. Att han var si och så, och han var en liten fjant. Och de börjar växa som fan och de börjar få mycket som händer liksom sådär. Och de börjar också bli jävligt försiktiga med att lägga sig i drama, tror jag också. Så att all den här snacket om att vi backar dig och vi, det är lugnt, vi har din rygg och vi kommer se till så att ingen liksom kommer kunna sänka dig och liksom hela den här grejen. Det flög ut genom fönstret lika fort ungefär. Så att jag blev ju extremt, extremt hatad och Let's Feast gjorde ingenting. De backar inte mig på något sätt men överhuvudtaget. Men var det inte så att... Men jag, det kan jag också ta. Det var ta. Ju först med musikvideon. Ja men precis, och de börjar med att säga att vi vill inte göra musikvideo längre för det har tagit för lång tid. Nej men de hoppar av det här projektet med musikvideon och skiter det och jag har varit såklart lite sur, men ingenting är värt att bråka över. För jag var såhär, okej, fuck it, det är inte värt att förstöra en vänskap för det här liksom. Så jag bara, okej, om ni inte vill så skit i det. Men mer och mer började de ta avstånd efter det här drama med Anis. Anis växte ju också på som fan. Och ju mer han växte, desto mer backa Let's Feast och börja sluta höra av sig, sluta umgås. Började hoppa av projekt som vi skulle göra tillsammans. Och de blev rädda helt enkelt. Så de började ta sig avstånd från oss. Och jag har konversation med Christian allting. Om hur jävla bra han tyckte min video var till Anis och allting. Han tyckte den var
klockren. Han trodde att den skulle hamna. Han bara, den här kommer lätt komma på trending och så vidare och så vidare. Det var, vi pratade inte så mycket längre, men vi har fortfarande vänner. Det som gjorde mig mest irriterad var att de skulle hjälpa oss och lyfta oss och vi skulle växa och så vidare. Och så gå in och kolla på en livestream som de har, där de sitter och pushar på att folk ska gå in och prenumerera på Anis Don Demina. De säger så här, in och hjälp Anis, få han att växa till 80k nu, han är nära 80k. Kom igen och alla jolikrigare, nu går vi in och prenumerera på Anis Don Demina. Och då brast det lite för mig, för det var som att få en stor fet jävla kniv rakt i ryggen. För det var så här, vad fan hände med våran vänskap? Jag bara, jag har aldrig blivit så jävla besviken och huggen i ryggen i hela mitt liv. Ni sitter och pushar Anis att han ska växa mer på YouTube. När ni sa att ni skulle backa mig och jag får hat. Det regnar hat över mig hela tiden, varje dag. Och ni undviker oss. Och hjälper Anis att lyfta honom liksom. Göra honom ännu större och ännu mer maktfull. Och göra så att han har ännu större chans att sänka mig. Och Christian flippar ju ur. Han fick ju liksom så här någon försvarsställning grej. Och var så här, vi är kompis med vem fan vi vill och du ska inte lägga i vilka vi umgås med eller vilka vi snackar med. För de hade ju börjat umgås med Anis också tillsammans med Jocke Boys där. Och du ska inte lägga i vilka vi pushar och bla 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 bla. Och just det, de var ju hemma hos Jocke för DJ-grejer och sådär. Ja, och bara hänga med honom och slicka hans röv. De var ju ute och festa också. Och slicka röven på honom i alla fall. No hard feelings. För det var också så att vi började göra mycket challenges och grejer och så experiment och sånt. Och då hörde de av sig och sa åt oss att sluta göra experiment. För då, han bara, vill ni vara våra vänner eller vill ni vara våra konkurrenter? För om ni gör det vi gör, då är vi konkurrenter, bara så ni vet. Så vi slutade göra sådana videos, för de ville det. Samtidigt så var det så här att de sa till mig så här, ni ska inte sitta och säga vem vi ska hjälpa och vem vi ska umgås med. Jag bara, men det går bra för er att säga vad vi ska göra för typ av videos. Och då kom vi överens om att okej, okay, vi får umgås med vem vi vill och ni får göra vilka jävla videos ni vill. Gör vilka videos ni vill, vi bryr oss inte. I vilket fall som helst. Och på den vevan är det. Och jag och Christian slängde en massa elaka ord mot varandra. Vi var båda två, både han och jag var väldigt otrevliga mot varandra. Och Doris var väl mest bara ledsen och typ... Jag tycker att vi alla fyra är vuxna människor. Mm. Och anser att... Ta bort en från alla sociala medier. Och vi blev blockade på allt. Jag har varit blockad på Instagram, på Facebook, på Snapchat. Allting. Och jag hade verkligen ingenting med ert grej. Nej, du hade ingenting med att göra. Jag hade ingenting att göra med dem. Alltså på det sättet. Jag gillade att umgås med dem privat. Ah. Så jag hade ingenting med YouTube och skiten att göra. Jag hade alltid med gått med på det, dina idéer. Det är liksom så här. Det är lite... De vill blocka allt om oss. De vill inte ha kontakt med Lisen heller, som inte hade gjort ett skit. Alltså, nej, ni ska inte avsubba någonting. Ni nej. Gör inte det. Nej, för fan, gör inte det. Bara, ja, för fan. Vi berättar bara sanningen till er så, men det är inget hat eller så, för att vi har ändå lämnat det bakom oss. Ja, för fan. Vi har gått vidare, och det är någonting... Visst, man blir lite besviken, för man litar ju på människor som visar sig ändå vara trevliga, men sen får man tillbaka allting, liksom, så att gör ingenting. De är ändå bra på sin grej. Jag har alltså säga. Om de är underhållande, så är det klart ni ska prenumerera. Skit, så här är det. Tyvärr alltså, YouTubers är så här. Mm. Let's face, det är inte de enda YouTubers garanterat som ni subbar på som är så här. Och sen är det så här, det är också en av anledningarna till varför vi inte collabar. Vi pratar knappast med någon. Alltså jag gör inte det. Jag vill inte hålla på och få en massa hjälp av någon annan och sen att få det där i ansiktet bara, men det var jag som hjälpte dig precis, att växa. Det är så här, växer vi så är det på grund av att vi har faktiskt slitit arslet av oss. Jag kontaktade Let's Feast för att jag ville att de skulle få en chans att kunna uttrycka sin åsikt om allt det här. De kommenterar att de inte har någonting att kommentera alls och att de vill hålla sig från drama. De tänker inte svara på någon video, de vill inte svara på några frågor, vilket jag accepterade såklart. Men mina vänner, 5 minuter senare så skriver Let's Feast ett inlägg i en grupp där vi har samlat ungefär 30 av landets största YouTubers, och de skriver så här: Clueless och Pontus har gjort det igen. Vadå Clueless? Pontus sa senast häromdagen i en video att det var dags att starta lite drama igen. Igår så gjorde tydligen Pontus och Lisen en livestream där de satt och snackade massa skit och en massa lögner. De två personerna är våra största misstag någonsin. Vi trodde på dem och hjälpte dem upp till 10 000 följare. Sedan så frågade Pontus om han skulle roasta Anis, och detta var den tiden innan Jocke och Anis blev vänner, och vi ansåg att det Anis gjorde var ren mobbning mot Jocke. Så vi sa, kör hårt, gör som du vill.
Men sedan så gick det ut för Pontus, och han drog in mer och mer drama, och eftersom att vi inte sysslar med drama så valde vi att säga upp kontakten med Pontus. Detta var antagligen där skon klämde, för Pontus och Lisen har suttit i sjukt många videos och snackat skit om oss. Varken Clueless eller Pontus kommer att få något svar utåt, men vi känner ändå att vi ville lägga korten på bordet till alla våra vänner i denna gruppen och inte tro på all skit ni hör från dessa två personer. Allt för views. Ännu en gång, det här sårar mig otroligt mycket. Det här är ett försök till att smutskasta mig och göra mig ovän med några av de största youtuberna i Sverige. De får det att låta som att det är jag som ligger bakom allt det här för att skapa massa drama på YouTube, när det enda jag gör är att leverera nyheter och faktiskt gav dem en ärlig chans att kunna få säga det de vill ha sagt i den här nyhetsvideon. Viktigt att poängtera är att Pontus och Lisens åsikt är deras åsikt. Det behöver nödvändigtvis inte vara som de säger. Samma sak gäller Let's Feast. De har sin åsikt. Vem som har rätt, vem som har fel, vem som talar sanning, vem som ljuger, det har jag ingen aning om. Jag levererar bara nyheter. That's it. Eftersom att Let's Feast vägrar att svara på någonting och inte vill blanda sig i det här, så tänkte jag att jag ska ringa Pontus och fråga vad hans reaktion är till det Let's Feast skrev i den här chatten. Du, jag sitter och spelar in en nyhetsvideo här angående allting som hände på eran livestream igår. Okej. Och nu är det så här att Let's Feast, som du kanske såg i en Facebookgrupp, gick ut och sa att ja, det du sa i din video helt enkelt är lugn, och att de inte alls att det inte alls gick till så som du sa det, utan att det var mer att du skapade en massa drama och de ville ta avstånd från drama. Har du några kommentarer eller så här någonting du vill säga i nyhetsvideon? För uppenbarligen är det ju någon av er som ljuger liksom, så det var kul bara att se din åsikt. Ja, men precis. Nej, men alltså, det är klart att de inte vill. Det var inte meningen att vi skulle starta igång något drama med någon eller något, utan vi får ju frågan om varför vi inte umgås med dem längre. Och jag liksom, det har alltid varit så att vi säger sanningen, och sen om den svider så förstår jag om det känns jättejobbigt för dem. Och de får ju såklart säga sin sida av storyn och berätta sin berättelse, men vi berättar ju våran sida av storyn. För så här var det för oss, och sen så kan inte vi göra mycket annat än att, alltså, så får man ju tro vad man vill, det är upp till var och en, men det är klart att de kommer vilja skydda sitt varumärke, så enkelt är det ju. Varför jag gör den här videon är mestadels för att öppna upp den här debatten som Bianca Ingrosso snackade om i sin livepodd. Att alla vi YouTubers kastar massa skit på varandra bakom kulisserna och även på YouTube. Att vi alla sitter och hatar på varandra. Och det är någonting som jag har känt väldigt länge stämmer in på YouTube. Och här har vi ett bevis på att uppenbarligen är någonting skit mellan dessa personer. Jag hoppas ändå att Pontus och Lisen kan lösa det här. Kanske kan ni ringa varandra privat, snacka igenom allting och bara liksom stryka ett streck över allting. Jag hoppas ändå att ni har gillat den här videon. Om ni har gjort det, glöm inte av att tömma upp den. Prenumerera om du är ny till kanalen. Men nu rullar vi dagens shoutout!